Och du själv är kanske i någon mån en pådrivande kraft i den förytligande processen. Det är nog tillmäta mig för mycket respekt, tror jag, eller för mycket makt. Men jag tror att jag har ju onekligen ridit på den vågen, och jag har ju försörjt mig på ytan och ytans värde i alla år, och heller inte ringaktat eller förnekat det. Så att det jag bejakar ju hela den ytliga världen, och lever ju och jobbar väldigt mycket i den, absolut. Och förstärker den? Ja, det kan hända. Tror du att det har en politisk effekt? Nej. Inte det jag gör har inte det. Men tidsandan... Men om du förstärker ett förytligande, så utrymmet för granskande journalistik minskar till exempel, så skulle det ju kunna ha vissa politiska effekter, påverka samhällsklimatet. Mm. Nej, jag ser mer tendenser i samhället som jag kan uppleva som oroväckande, när man ser alla ungdomar och bristen på engagemang. Och jag vet, när jag själv växte upp så var ju väldigt många människor engagerade, väldigt mycket ungdomar engagerade i en ofantlig mängd politiska kårer och politiska organisationer. Det var allt från Vietnamkrig till husockupanter, och det var ju väldigt starka rörelser i kraft. Det ser man ju inte så mycket just nu. Det är kanske veganer, och sen vill nog alla jobba med någonting med media och tv-hallåor och sådär. Hur ser ditt eget politiska engagemang ut? Nästintill obefintligt, tror jag. Men du röstar? Ja, absolut. På Moderaterna? Det gör jag fortfarande, ja. Ja, just det. Just det. Ja. Du hade under ungdomsåren inte något engagemang i andra grupper? Nej. Huh? Jag tror att jag var med i MUF eller något sånt där när jag var ung. Det här är en kortlek. Okay. Och den är preparerad med frågor på ena sidan. Jag tänkte be dig vara snäll och dra ett kort och svara på frågan. Somliga frågorna tycker jag är riktigt bra. Och de andra? Och de andra är ännu bättre. Då gäller det att ta en som är riktigt bra. Då tror jag att den där är... Ja, det måste vara den. Ingriper du utan tvekan för att hjälpa någon som misshandlas? Då nödgas jag nog ärligt att säga att det är nog tveksamt. Mm. Det står dessutom utan tvekan, då svarar jag nej på det. Mm. Det är att man är rädd att själv råka illa ut. Ja, om jag ska svara ärligt så är det klart att man är rädd själv. Trots att du är vältränad. Man tar ju in alla aspekter och gör väl någon slags utvärdering och riskanalys av situationen snabbt. Eller omedvetet gör man ju det. Och överväger... riskerna för att ge sig in i ett slag. Jag är inte någon slags kämpe direkt. Skulle du kunna hjälpa Bo Lundgren att bli mer populär? Nej, det tror jag inte. Nej, jag tror inte det. Eller jag vet inte. Jag har aldrig träffat honom, så jag vet inte vad det är på det sättet. Så jag vet inte vad det finns för... Han har varit på... Jo, något evenemang som du har haft. Det räknas haft. Inte riktigt. Nej, man har inte underkastat honom den ingående analys som skulle fordras för att man ska kunna svara på frågan. Nej, jag är säker på att han är omgiven en otrolig massa duktiga mediestrateger och konsulter som... Varför är du säker på det? Jag förutsätter att alla de politiska partierna konsultar. Men om du fick i uppdrag att hjälpa en person som Bo Lundgren till exempel att vinna i popularitet, hur skulle du gå till väga då? Men det kan jag inte sitta och tala om, det är det jag ska ta betalt för. Vad skulle det kosta? Mycket pengar, tror jag. Mycket pengar. Men jag tror därför att det skulle vara så svårarbetat. Nej, men jag är lite feg i det här fallet, för att jag tar ju på mig de uppdrag där jag redan på förhand vet att jag kommer göra ett bra jobb. Och där är jag tveksam, inte för att jag skulle inte tro att hans popularitet skulle öka, men att det kanske inte är ett uppdrag som skulle passa varken mig som person eller mitt företag. Att jag tror att vi har en annan kompetens inom andra områden. Och så är jag lite bortskämd med att vara så anlitad eller efterfrågad, så att jag då de facto kan plocka ut de frågor som jag känner att det här är något som jag vill engagera mig i. Det här är ett uppdrag där jag verkligen tror att jag kan gör ett bra jobb. Men du sa att du tror att hans popularitet ökar om du griper in.
Nej. Jo, det sa du. Sa jag det? Nej, det tror jag inte. Då har jag antingen uttryckt mig fel. Sa jag det verkligen? Jo, du sa att det skulle gå att öka hans popularitet. Det skulle gå, men jag tror inte att jag skulle kunna göra det. Det någon av dina konkurrenter, kanske? Det finns ju en otrolig mängd PR-byråer som också är specialiserade just på att jobba med politik och kan politikens vägar och så på ett sätt som jag inte känner mig bekväm eller insatt i riktigt. Ja, vi tackar för detta så länge. Jag ska nu flytta över till panelen och tala en stund med den.